Huh?
Nej.
upp och släpp. Och sen så går vi upp. Och ner. Thank you.
står. Vad gör du? Yes. Nej, ta det lugnt. Nej. Ligger du, nu leder du här. Ja, boy. Knockout, man. På dirre, man. Bra, ja. Jag ser mina. Vad kul. Det här kanske är roligt. Dum. Vad är mina kort? Dum. Nu ska vi samsatt om ett bord. Det är samsatt av ett bord. Nu är det fight på bordet. Och den som, ja, kolla hur du ser. Ser du? Play. Ja. Men jag skulle inte dit. Jag vill hellre vara hemma, tror jag. Och Jonathan, eller vad heter du? Vill du hellre vara här? Ja, kan jag vara som helst. Då får Jonathan bestämma. Alltså, jag vill hellre vara här, men vi kan vara där då. Men du kanske... Men då måste jag skriva till henne att han då Sebastian också följer med. Han är inte vinnare, men tillsammans. Tycker ni så? Ja, det funkar. Bara kolla. Att det är inte draget om ja, du väntar. Ja, det är roligt där. Det är ja, roligt. Så kanske du tycker med. Och då vet du till nästa om du vill få den här linken. Ja. Så gör så. Det är roligt. Vi ska göra det. Jag har aldrig vetat hur man kör. Va? Åh, vet du vad det är? Vänta. Vem är jag? Nej. Du kör mellan man och undan. För att där står ju namnet. Men det står det förut också. Vänta, vi går ut härifrån. It's not cool. Vi testar Star Wars. Jag vill bara se vad man gör. Jag vill se vad man gör. Play game. Tar jag väl. Jag vill bara se vad man gör. Star Wars är liksom coola grejer. Play. Jo. Nej. Jaha. Jag har det sånt här skit. Man ska liksom bara
eller papper. Nej, du leder. Jag har det. Jag får inte se. Yes, jag leder. Nu får du bara. Nej, jag vet inte. Jo. Hur är det? Ja. Jag tryckte här uppe. Yes! Eller tog jag dig? Vi ska se vad musen är. Det var inte så jättemycket vilda väst. Jag lovar dig, det är kul. Säger alltid så grannar.